Välkomna till Sjöbo-gänget! Idag ska vi testa... Crispy frisk med chilismak. Yeah. Jajamän. Då, ni kanske undrar varför vi heter Sjöbo-gänget när han ska bo i stan med det ställa varningen av. Men det är jag som bor på Sjöbo. Ja, exakt. Mm. Men vilket Sjöbo? En Skåne eller en Borås? Vi bor i Borås. Jo, det kan vi göra. Ska jag prata skånska? Nej, det gör det inte! Jag kan prata skånska med det. Nej, yeah. Nu är fan i Sjöbo. Vi vill se om detta är gött då. Alltså, två pinnar. Två pinnar. Om de har ätit innan då. De har fan inte doma. Nej, vad är det då? Lite styrka i dem också, där måste jag ta några till. De har fan inte goda som har saker. Jag får någon till om det är okej. Ja, bra. 5 av 5. De får 5 av 5 av mig också. Ja, det var bra. 5 av 5. Rekommenderas. Ja, det var det. Ja. Glöm inte att ge det för mig, så ses vi i nästa video. Ja, hej då. Hej då. Hej då. We'll be right back.